Hello, Bob! It's like Will. Lucky Will, let's go with spin, Nanu. I'm a horse. Unicorn. Spinster. Vänta, vad blir det? Spin, för tusan. Hur är bilen? Nä! Bil! Oj, oj. Vad säkerlig! Hur många bilar ska jag ha? Weiser Nio! Vinner bil igen! Jag har inte plats! Men vad i helsike? Nej men alltså, va